Vi har med oss Fredrik Holster som gjorde första målet. Hur känns det? Känns jättebra. Bra match från start till finish. Så skitbra. Jättebra. Vad tyckte du om publiken? Jättebra stöd idag. Det var kul att det kom så många ändå, så att det var superbra. Regnet störde inte er på något sätt, eller hur? Nej, alltså så här, när man spelar på konstgräs som vi gör så är regn bara positivt. Allt mer regn tycker jag. Hade ni förväntat er att det skulle bli 4-0? Ja, alltså efter första halvlek kände vi att vi var bättre än de här. Jag tycker det kan ju bli 6-7-0 liksom. Så det är en konstig match, men vi har en jättebra match. Riktigt grymt. Vad tycker du om dina spelare andra som gjorde resterande mål? Nej, det var en, som jag sa, hela laget gjorde en bra match. Tycker Tim gör en bra match. Han har en ljus framtid framför sig. Han kan göra typ 3-4 mål till liksom, så att det känns bra. Det blir vinst nästa match. Ja, jag hoppas det. Möter Gais borta. Det är bara att fortsätta på den här vägen nu liksom, att träna bra och jobba hårt, så ser det ljust ut. Tack så jättemycket, Olsson. Vi önskar dig all lycka. Tack så jättemycket. Nu har vi med oss Assyriska FF-tränare Fredrik Samuelsson. Hur känns vinsten? Nej, det är klart det är skönt att vinna. Absolut. Absolut. Senaste matchen slutade ju 5-3 var det. Ja. Hur känns det nu när det är 4-0? Nej, men det är klart det är skönt att vinna. Men samtidigt som tränare kan man inte vara upp och ner hela tiden. Utan det är resultat och hänsyn till en prestation vi måste kolla på framförallt. Så att, det är klart jag är glad idag, men inte så mycket mer än det. Vad tyckte du, eller tyckte du att regnet påverkade någonting överhuvudtaget spelarna? Nej, ingenting. Det regnade inte så mycket under matchen, så det hade jag ingen funderingar på. Jag tyckte att det tror jag inte. Man spelar som spelare så kan man inte springa runt och fundera på hur det är för väder ute liksom, utan man kör ju. Den spelare som ska komma tillbaka som heter Kyle, han var inte med oss idag? Nej, inte spelklar än. Vi väntar på papper från det iranska förbundet, så därför var inte han klar. Men han kommer vara med nästa match. Så han är med nästa match? Ja, han kommer att spela klart i nästa match. Perfekt. Grattis till vinsten och hoppas på vinst till nästa match. Tack, tack. Tack så jättemycket. Jag såg Assyriska mot Sirius på plats sist. Och jag förstår att de har tränat försvarsspel i veckan. Och det märktes att de var koncentrerade i det. Sen har de oerhört, hade jag varnat mina spelare för den matchen där uppe, förlorade de med 5-3. Ja, jag vet inte om det var så jävla rättvist, för Assyriska hade många mer målchanser, det hade sig så. Ute på plan startar vi väl ganska bra tycker jag. Jag är ganska nöjd med inledningen, men som i många fotbollsmatcher och kanske Superettan så kommer målet och då får de energi. Och då har vi ju Gustav som gör en fantastisk räddning direkt efter. Det kunde nästan bli 2-0 där. Sen har de en chans till. Vi gnuggar på, börjar skapa lite halvchanser och det ser lite bättre ut. Tyvärr så går Jorn sönder då och vi får göra byte. Och sen så kritiska perioder i fotbollsmatch, det är precis före en paus eller precis i matchstarten eller vad det nu är. Och då på övertid så gör de 2-0. Och det blir ju förödande för oss och fantastiskt för Assyriska att gå in med 2-0 i alla fall. Det är klart att vi försöker, vi ligger under och vi har ju inga poäng så att, i paus. Så det är klart att vi försöker bygga upp någonting och vi säger att vi ska göra match av detta. Och vi försöker i början av andra halvlek utan att liksom imponera. Och de gnuggar ju på med sitt försvarsspel och är väldigt koncentrerade. Och sen så är det ju typiskt att det är en fast situation och gamle Päivi helt plötsligt snubblar in en boll och 3-0. Ja, sen är ju matchen definitivt körd. Sen är det tråkigt att vi släpper in, visst vi chansar ju lite och sprang runt på kanterna så de kunde ju kanske gjort 4 tidigare. Men om de nu inte gjorde så är det lite trist att det var det sista som hände. Men vi kommer inte upp i nivå idag tycker jag, men det förringar inte Assyriska insats som var koncentrerad och det kändes som att de sin förra match såg att de hade positiva saker framåt men att de behövde stänga till bakåt och då hade inte vi skickligheten att ta upp det. Så att det är inte mycket att sitta här och tjafsa om utan det är grattis och bra genomförd match. Tack, Fredrik. Precis som Roa sa att förra matchen så vi hade en lång diskussion i veckan om den matchen eller under dagen efter matchen där och vi kom ju fram till att försvarsspelet var inte riktigt bra och vi ändrade lite på utgångspositioner och liksom kom tillbaka till det gamla vanliga igen och det var en trygghet för spelarna och de gjorde det
gjorde det bra idag. Vi kom ner lite i pressen och blev lite tajtare. Liksom. Både med, vi fick tre lagdel istället för två som nästan var förra matchen. Och, men jag är väldigt glad att vi får första målet. Betyder mycket mot Åtvid som har extremt bra kontringslag. De är väldigt skickliga med bollen men också väldigt snabba framåt. Så i matchen mot, som jag såg mot Chile så gör de två eller tre mål på kontring. Och de är väldigt vassa där. Så att när vi får första målet så vet vi om att då har vi matchen. Behöver inte jaga någonting. Och i den situationen vi befinner oss i så är det mycket psykologi här också. Kunna få ett mål och kunna spela på det. Men en konstig match eller konstig uppladdning igen här. Vi har... Gens var väldigt tveksam, tränade igår. Alex Pereira var väldigt tveksam, har inte tränat men valde att starta med dem ändå. För att ge laget en trygghet och de har mycket rutin men båda blir utbytta i första halvlek. Och med tanke på det så är det ännu bättre insats tycker jag. Med tanke på att det strulet vi har haft med skador och spelare bortom väldigt, väldigt tunn trupp fortfarande på vissa positioner så gör de det jättebra. Borde gjort några fler mål tycker jag på omställningslägen i andra halvlek. Får vi träna på i veckan kanske, men försvarsspelet är bra hela matchen så länge vi orkar. Och anfallsspelet från när vi kommer in bakom dem är bra. Vi spelar snabbt i spelet av två framför deras mittfält några gånger och kom in där med en eller två touch och vi får genombrott. Så avslutar vi, tar det i gynnsamma positioner och vi gör mål, alla mål i nära målet, vilket är en fördel att ta avslut därifrån för det är ofta mål. Så att, bra genomförd match skulle jag vilja säga. Men får vi hoppas på att killarna kan bli friska till nästa vecka så vi har något lag att ställa upp med.